Åttonde söndagen efter trefaldighet, Matteus evangeliets 7 kapitel. På den dagen ska många säga till mig: Herre, Herre, har vi inte profeterat i ditt namn och drivit ut demoner i ditt namn och gjort många underverk i ditt namn? Då ska jag säga dem som det är: jag känner er inte. Försvinn härifrån, ni ondskans hantlangare. Den som hör dessa mina ord och handlar efter dem är som en klok man som byggde sitt hus på berggrund. Regnet öste ner, floden kom, vindarna blåste och kastade sig mot huset. Men det rasade inte, eftersom det var byggt på berggrund. Och den som hör dessa mina ord men inte handlar efter dem är som en dåre som byggde sitt hus på sand. Regnet öste ner, floden kom, vindarna blåste och störtade sig mot hans hus. Och det rasade. Och raset blev stort. När Jesus hade avslutat detta tal var folket överväldigat av hans undervisning. För han undervisade med makt och inte som deras skriftlärda. Prokrastinering. Ett finare ord för att skjuta på framtiden. Det är inget för Jesus det. Om och om igen säger Jesus nu till dem som talar om sen. Som är den här liknelsen till exempel. Huset som byggdes på lösan sand och rasar ihop när det regnar. Och livet som är byggt på tomma ideal och falska drömmar spelar i samma liga. Och Jesu fråga till oss handlar såklart om det där. Är vi stadigt förankrade? Har vi sunda ideal? Följer vi honom? Och det är egentligen den riktigt spännande frågan. Bygger vi på hans hus? Just det. Huset som står på Helleberget är ju Jesu hus. Det är ju hans värderingar. Det är ju hans sätt att forma sitt liv. Liknelsen, den är ingen annons för egna hemsrörelsen. Den är inte, kristen tro är liksom inte någon one man show. Det är inget man kan leva som isolerad ö i en arkipelag. Kristen tro lever man ju tillsammans. Huset han talar om är universums största gemensambygge. Så frågan för dagen är lika enkel som pockande. Var någonstans jobbar jag? Var någonstans jobbar du? På Jesu husbygge. För inte sitter du väl i livets solstol och prokrastinerar.